allihopa! Som ni vet så har jag varit i Paris och jag shoppade en hel del och ja, ni vill ju såklart ha en Paris-haul. Så jag har gjort dem i två delar, att en Paris-kläder och en Paris-tryttlar och lite skönhetsgrejer och sånt. Och i denna Paris-haulen så är det lite pryttlar och smink. Eller skönhetsprodukter kan man ju säga. Ja, så tycker vi startar. Ja, vi kan väl börja med lite Primark-grejer. Och jag köpte den här coola för 3 euro, 30 kronor alltså. Jag har alltid med mig en sån här till skolan. Då jag brukar använda en sån här med typ kaffe eller te eller en vanlig vattenflaska. Och jag kommer till vattenflaskan ny, för då har jag köpt en rosa vattenflaska. Så antingen en sån är med mig eller en sån. Jag tycker båda är skitsnygga, så att det är så min style, leopard och rosa. Wow. Sen köpte jag även en necessär från Primark. Den här, jag vill ha en liten som jag kan ta med till skolan. Då jag går stylist på gymnasiet och vi brukar, och då såklart sminkar man sig eller gör hudgrejer och gör rengöringar och ansiktsmasker och vet fan alltså, nej, jag vet inte, liksom lite allt möjligt. Och jag tycker att det är bra, och då har man ju smink såklart. Och jag tycker det är lite roligt att ta på sig smink om man inte har någon stylistlektion den dagen eller om man ska iväg efter. Så jag brukar, och då vill jag ha en. Och det här är så bra, för det är två dragkedjor, så det är ett fack på den här sidan och ett fack på den här. Och då brukar jag lägga borstar i en och produkter i ena. Och det tycker jag är skitsmart. Och den är ju hur söt som helst. Love it! Jag har köpt lite lösnaglar. Nu har jag använt ena här. Jag använde dem igår. De här rosa. Och sen så har jag köpt ett par sådana. Som ni ser så är mina naglar inte alls fina nu. De hade blivit så långa efter Paris. Eller inte efter det. Så jag hade inte tittat dem på länge. De var så jäkla långa. Så gick två av, och om jag ska ha långa naglar så ska alla vara långa. Och då tänkte jag så här, jag ska få lite rosa lösnaglar. Och så gjorde jag det på rasten i skolan med min kompis. Jag köpte nagellack så här på Primark. Jättefina färger. Jag har inte provat dem än, men jag kommer väl göra det snart. Även lite smycken och så. Inte på Primark utan på en annan affär. Jag inte vet vad det heter. Det var någon sån random affär bara jag hittade. Såna här, det är lite lite, jag brukar ha såna här armband, men det är verkligen min favorit. Jag tycker det passar till det mesta och jag älskar silver, så awesome. Även en sån här i samma liksom stuk som de här armbanden. Jag brukar ha den här när jag sminkar mig, bara göra så. Jag köpte på lösögonfransar. Jag tänkte göra en video faktiskt på hur man sätter på lösögonfransar. Och lite sådär små tips, för jag vet att många vill det. Kommentera om ni vill det, så jag verkligen är säker nu att ni vill det. Men jag köpte i alla fall ett par, så jag tänkte att det skulle vara för en video. Lite sådana här bobby pins, eller vad som säger, hornålar. Och massa små läppglans, jag tyckte de här var jättefina. Kolla på dem, jättesmarta. Så jag tänkte lägga ner en i min necessär här som jag ska med till skolan. Jag vet inte vilken jag ska välja. Jag ska prova dem lite nu och se vilken som kommer bli min favorit. Jag ska ju läppglans om ni vet. Så. Lite såna här hår, också lite hårnålar, bobby pins, fast lite finare. Och sen en sån här. För jag gillar ju, om jag har platt hår så gillar jag att ta en liten del av håret och göra så. För att, ja, jag gillar det. Och så sen sätta upp det i den här. En blombok köpte jag på Primark också. Alltså världens sötaste blombok. Jag tyckte verkligen den var jättefin. Jag behövde den, så jättesmart. Så där. Jag fick här. Jag ska se på här. Sådär, skitbra. Och ett ljus köpte jag också på Primark. Jag tyckte det var, alltså det luktade så gott. Och ni vet ju hur jag är med ljus och lite så. Det luktade typ godis. Lite juligt är det. Jag vet inte varför, men det är lite såhär choklad, bär. Lite allt möjligt. Men den, jag brukar alltid ha, jag brukar ha snart varje morgon så när jag sminkar mig så tänder jag alltid mitt
att jag fick candleljus och det började ta slut nu och då köpte jag ett sånt här billigt. Sen så köpte jag ett läppstift typ från Sephora. Kiss Me. Färgen Melon Sorbet 04. Jättefin. Den är, du blir verkligen så här orangea läppar och om ni kollar så här bara, orangea läppar är jävligt snyggt alltså. Så awesome. Sen köpte jag även ett ansiktsvatten från Sephora. 80 kronor kostar det. Ansiktsvatten, för det är typ det viktigaste man ska göra efter man har typ tagit bort sitt smink och tagit ansiktsvatten och sånt. Och det har jag varit jättedålig på, så jag bara, jag måste ha det. Så det blir jättebra, jag hoppas Sephora ansiktsvattnet är skitbra. Sen en så här refreshing spray. Det är nu då smink och spray på refreshing. Man fräschar upp ansiktet när du har smink och så det håller och det blir pikt igen. För att jag har någon tendens av att få väldigt så här, alltså det är som jag precis har vaknat eller något. Och den här hoppas jag kan hjälpa till med det. Och det här kostade 100 kronor. Och det här var alla mina grejer. Så jättebra, hoppas verkligen att ni gillar videon. Och glöm inte, ni får kommentera om ni vill ha en sån hur man sätter på lösögonfransar eller så. För det skulle ju vara jättekul att dela med mig av det jag gör. Så ja, ha det gött. Hej!